2.45.83 på Linus. Det är snabbast hit för Linus. 2.45.83. Ja, Alexandra. Ska vi hjälpa till att styra på lite grann här kanske? Gjorde en fantastiskt bra start i första kvalet. Det var rent underbart. Ja då, mata på bara. Ta igen. Ja, underbart. Ställe. Lite för snabbt in i kurvan, dålig utgång, tappar fart. Det är liksom det följs åt. Man kom för rakt på helt enkelt. Man kom för rakt in i kurvan. Och där var det inte någon växel hemma, men vi hittade en ny där. Joakim Bergström, 436. Alexandra upp där som tvåan, så hon har inte åkt alternativet. Och mycket Bergström i det här huset. Alexandra Karlsson. Nu ska vi titta. Ska du ta det här nu, Lövro? Nej, inte blir det större än riktigt där. Oj, vilken dålig kurva. Ja, vad spelar det för roll? Jag är med ändå. 436, Joakim Bergström. Nu har du inte långt kvar. Och det tog tvåa. Ja, men det är grejt. 411, där hade vi trean. 407, där hade vi fyran. 436, ta en varning. Där kommer Tom Backman. 436. Joakim Bergström, Opel Kadett för FMS. Tvåa. Janne Lövroth, Lövånger 5K. Trea, Jörgen Boström.